Välkomna till Se människans scenen, Svenska kyrkans scen här på Bokmässan. Om man har lyckan att ha varit med och fiskat ål så är det upplevelsen man bär med sig hela livet. Patrik Svensson har skrivit en bok om ålar, ålevangeliet. Välkommen hit. Du samtalar tillsammans med prästen Lena Sjöstrand. Varsågoda. Tack. Tack så mycket. Tack. Varmt välkommen till Se människans scenen, Patrik. Tack så mycket. Du är kulturjournalist, bosatt i Malmö. Du är författare och Ålevangeliet är din debutbok. Ja. Och det är en speciell bok. Den har ju på något sätt två starka berättelser som flätas samman genom boken. Mm. Och den ena är någon, kan man nästan kalla en natur- och kulturhistorisk exposé över ålen. Dess ursprung, historia, framtid. Mm. Och den andra berättelsen är berättelsen om dig och din pappa och er relation som då har en viktig knutpunkt i att ni just fiskar ål tillsammans. Ja. Men man kan också säga att det är en bok om tro och vetande. Mm, om döden och om livets mysterium och gåtfullhet. Mm. När boken kom ut och redan innan dess så bröt det ut en ålfeber i världen. Redan innan boken kom ut på svenska var den översatt eller skulle översättas till över 30 olika språk. Ja. Hur var det? Det var naturligtvis overkligt. Mm. Det förväntar man ju inte sig. Man sitter i sin ensamhet och skriver en bok om ålar och bejakar sin egen nördiga fascination för det här märkliga djuret. Då förväntar man sig egentligen inte att någon annan överhuvudtaget ska dela den här nördigheten. Mm. Men det gjorde de tydligen. Ja. Och det var överraskande på ett nästan chockartat sätt. Varför blev det så, tror du? Det är väl så att människor uppskattar den här nördigheten helt enkelt. Alltså att få fördjupa sig i ett till synes smalt ämne. Mm. Alltså, ålen är då ett väldigt märkvärdigt djur på många sätt. Mm. Men det som jag tror också spelar in är ju att ålen också är på väg att försvinna från oss. Att den är utrotningshotad och den är listad som akut hotad och beståndet av ål har, man räknar med att det har minskat med över 95% på drygt 40 år. Och det, så att jag tror att det spelar in också den här rädslan för framtiden som klimatförändringarna för med sig, och att vi liksom av någon slags nästan desperation intresserar oss för det som vi är på väg att förlora. Ja. Och det är ju också nödvändigt såklart. Ja. Och det är klart att när man då får ålen och relationen till ålen och dess historia så får man också en väg in i de väldigt stora frågorna. Ja, som kan ibland göra att man nästan duckar, för det är omöjligt att omfatta helheten. Ja, jag tror att ålen är bara ett litet exempel på vad som håller på att hända. Man pratar nu om att vi kanske är på väg in i det man kallar det sjätte massutdöendet. Ja. Att det är att antalet arter på jorden kan i värsta fall vara halverat om bara 100 år. Och där ålen är ju bara ett pyttelitet exempel på det, men jag tror för att förstå vidden av det här så måste vi fördjupa oss i de enskilda exemplen för att begripliggöra det på något sätt. Och där är du ju i ditt skrivande inspirerad av Rachel Carson. Ja, absolut. Som jag associerar till tanken på en slags identifikation med ett medsyskon i skapelsen. Ja. För att kunna förstå och omfatta det som sker. Ja. Rachel Carson, den amerikanska marinbiologen som ju skrev Tyst vår på 60-talet. Och blev en ikon och föregångare i miljörörelsen.
Hon skrev flera andra böcker som är fantastiska, och hon hade någon slags nästan ideologisk syn på naturvetenskapen. Hon var själv marinbiolog som sagt och hade enormt djup kunskap, men hon hade också ett otroligt vackert poetiskt språk, och hon menade på att vi ska inte vara rädda för att känna förundran inför naturen. Hon sa att vi måste våga se på naturen med barnets blick. För att den förundran som barnet känner inför naturen eller inför djur, det är också där liksom fröet sås till kunskap. Mm. Och med kunskapen följer empati. Ja. Och det tror jag är väldigt sant. Att den där förundran man kan känna inför naturen, det behöver inte alls vara ett ovetenskapligt förhållningssätt. Utan det tvärtom kan vara början till kunskap och ett nödvändigt förhållningssätt. Mm. Jag minns när jag var barn och låg på sängen och tittade in i kattens ögon för att försöka förstå detta mysterium. Att det var liksom en levande varelse nära men ändå främmande. Mm. Du söker också ålens blick genom boken. Faktiskt. Jag försökte ofta se ålen i ögonen när jag var liten. Men jag kände ofta att den inte riktigt ville möta min blick. Nej. Det kanske var en bra påminnelse, för det är klart om man går in så som både du gör och Rachel Carson gör, och som verkligen skapar relation till djuren, alltså man tänker inifrån ålen så att säga, så kanske det är bra ibland med den där distansen, att den markerar sin integritet. Ja, man ska ju inte förmänskliga ålen för mycket trots allt, även om, men om jag skulle säga beskriva ålen som en personlighet, så tycker jag att det är ett djur just med viss integritet. Mm. Det låter kanske konstigt, men det är det här sättet som ålen genom århundraden har liksom hållit sig undan människans kunskap. Massor av så här prominenta forskare som har försökt under väldigt lång tid förstå sig på ålen, förstå hur den fortplantar sig, om den har könsskillnader, var den fortplantar sig. Mm. Det är som att ålen nästan medvetet har gömt sig för den mänskliga kunskapen. Ja. Och det kan jag tolka som en slags integritet på något sätt. Ja. Men den känslan får man, tycker jag, när man läser att det här är... Man kan inte behandla ålen hur som helst. Den kräver respekt på något sätt. Och det här att den vägrar... Den fortplantar sig inte i fångenskap. Nej. Man kan inte odla ål på det sättet som man odlar lax, till exempel. För att den vägrar helt enkelt. Ja. Man måste känna någon slags respekt för det här, eller? Ja, absolut. Och dessutom så blir den ju då en spännande representant för det här fältet kring vetande och tro eller antaganden och så, som du återkommer till flera gånger i boken. Mm. Kan du säga lite mer om hur du kom fram till att ålen har med det att göra? Ja, men det finns väldigt konkreta exempel på det. Till exempel, alla människor vet att ålen fortplantar sig i Sargassohavet. Det får vi lära oss i skolan. Ja. Men om man då frågar sig, hur vet vi det? Mm. Så beror det på en dansk marinbiolog som heter Johannes Schmidt, som i början av 1900-talet bestämde sig för att han skulle hitta ålens födelseplats och gav sig ut på Atlanten med en liten båt och seglade runt och fångade de här små larverna som är ålens första stadie. Ja. Och så hade han liksom en plan att där de var som minst och alltså nykläckta, det måste vara ålens födelseplats. Problemet var att det var Atlanten är väldigt stor. Och det var en ganska liten båt han hade. Men han seglade runt i nästan 20 år och fånga de här små larverna. Apropå nördighet. Exakt. Och med bara liksom vetenskapsmannens vetgirighet som drivkraft. Liksom. Det fanns ingen nytta med den här kunskapen i sån här vanlig mening. Men han ville veta. Mm. För att det är viktigt att veta. Mm. Och efter då över 18 år kom han till sist till en plats där de bara var någon millimeter stora, de här små larverna. Och då
Då drog han slutsatsen att de var nykläckta och det är här det sker. Och ritade en ring på kartan. Och det var Sargassohavet. Men fortfarande idag, 100 år senare, så är det, alltså, det enda vi har sett i Sargassohavet är de här små larverna. Ingen människa har någonsin sett en ål i Sargassohavet. Varken levande eller död. Så att de här blankålarna som simmar hela vägen från Europa över hela Atlanten försvinner ner i djupet i Sargassohavet. Och försvinner bokstavligen från människans horisont. Ingen människa har någonsin sett ålar fortplanta sig. De gör det inte i fångenskap heller. Och då måste man också ställa sig frågan. Ja, men antagligen fortplantar de sig i Sargassohavet. Men kan vi helt säkert säga att vi vet? Ja. Och vad är det då? Vad tycker du? För förmodligen är det så. Men det säger också någonting om den här gränsen mellan tro och vetande som ofta inom vetenskapen tror jag är lite mer lös än vi ofta vill tro. Mm. Har det påverkat kontakten med ålen och detta påverkat din egen syn på förhållandet mellan vetande och tro? Jag tycker det gör vetenskapen bara mer intressant och mer fascinerande. Och den här mänskliga drivkraften att veta är också otroligt intressant, för att det är verkligen inte så här varandras motsats och tro och vetande, utan det är verkligen ett samspel mellan dem och ett liksom fält däremellan som är jätteintressant. Du tar ju upp några bibeltexter i boken också, till exempel när Petrus stiger över relingen och går ut på vattnet i någon slags, alltså bortom allt vetande, någonting helt oförnuftigt, men där han tar ett steg i någon slags tillit eller tro, antagande. Ja, och det där behöver vi inte ha med religiös tro att göra, men ibland måste vi bara bestämma oss för att nu, jag tror att det här är det riktiga. Precis som Johannes Schmidt bestämde sig för att men det här är ålens födelseplats. Ja. Nu har jag varit ute i nästan 20 år och nu pallar jag inte mer. Och sen dör han. Nej, ganska direkt finns efter. Ja, precis. Han hittar ålens födelseplats, han hinner skriva sin rapport och han får den fina Darwin-medaljen och sen dör han. Ja. Så han hade hittat sitt eget Sargassohav också på något precis. Sätt och var färdig. Liksom. Ja. Men jag skriver just om det när Petrus tar steget över relingen. Ja. Det ögonblicket när man liksom bestämmer sig, jag tror faktiskt på det här, att vattnet kommer att bära mig. Liksom. Mm, mm. Det är något väldigt speciellt med det. Mm. Om vi kopplar tillbaka till klimatfrågan och den situation vi befinner oss i, så blir väl just det där spänningsförhållandet, för mig blir det i alla fall den här relationen mellan vetande och tro också någonting helt livsnödvändigt. Att vi söker kunskap, men vi kan inte stanna på båten hur länge som helst och ropa på mer kunskap, utan i något ögonblick måste vi stiga ut i en okänd framtid och bara lita till att det är det här vi måste göra och lita till att någonting sker. Absolut, och det här liksom, tron måste också på något sätt vara förankrad i det rationella i det fallet. Naturligtvis. Om 99 forskare säger att det är på ett sätt, 99 av 100 säger att det är på ett sätt, så får man ändå ta någon slags rationellt beslut att då får jag faktiskt tro på det här. Och det är ju ett element som kan finnas också i religiös tro, som du säger. Även om det är svårt att veta vad är religiös tro och vad är tro, så att säga. Det är föremål för ett nytt seminarium. Ja. Men även där är det ju inte alltid så att man, alltså att tro betyder ju inte lägga allt kunnande åt sidan, utan det är ju ofta ett samspel mellan någon slags punkt av överlåtelse som bygger också på kunskap och erfarenhet som man har med sig. Absolut. Jag skriver om Paulus Korintierbrev i boken. Han skriver om att den som vill tro måste bli en dåre. Precis. Du måste överlämna dig åt tron på något sätt. Mm. Och överge något av det rationella också. Mm. Och där, det är ju spännande att du har gett boken namnet Ålevangeliet. Varför heter den så? Ja,
Jag har fått argumentera för det. Okay. Det är inte den första som frågar, eftersom Nej. Evangelium då bokstavligen betyder glädjebudskap. Ja. Och det här är en bok som handlar om döden ganska mycket. Det handlar om Ålens död och det handlar också om min fars död. Mm. Det är inte mycket till glädjebudskap kan man ju tycka. Men jag är, som själv inte är en troende människa, har ändå funnit någon slags både mening och tröst i det kristna evangeliet, just hur det behandlar döden och slutet. Mm. Just i Paulus Korintierbrev, när han skriver om att döden inte är ett slut utan det är en förvandling. Mm. Att vi alla ska förvandlas en gång. Och Jesus som säger till lärjungarna innan sin himlafärd att jag ska finnas med er till tidens slut. Alltså, även om man som jag inte tror på själva miraklet, så kan jag tro på själva kärnan i det budskapet, och kärnan som jag ser det är att de döda finns med oss i någon form. Ja. Och det tror jag de flesta människor kan relatera till. Mm. Och på det sättet är ju den här boken då, det är mitt evangelium både till Ålen och till min far. Och det är ett sätt att skriva dem till liv. Mm. Ett sätt att ge en plats för dem i medvetandet. Och på något sätt också liksom fånga evigheten för dem. Precis. Mm. Och på det sättet tycker jag det är ett evangelium. Mm. Det tycker jag också. Tack. Jag tycker det är väldigt fint att den heter Ålevangeliet. Och jag associerar också till ett annat bibelcitat från Jobs bok. Där det står ungefär, fråga fiskarna, de ska undervisa dig. Alltså att det finns också i titeln en slags ingång att världen är större än människans värld. Och må hända, om vi lär känna ålen och gå in i dess existens, att vi där kan utvinna mening och hopp som vi verkligen behöver. Att ålen också skänker oss det. Ja, det tror jag att man genom att som Rachel Carson gjorde, liksom identifiera sig med djuren i någon mening, kan man också lära sig mycket. Mm. Och tror jag, och också hitta tröst och sådär. Mm. Men sen ålen är också ett exempel på det här synsättet att naturen finns till för oss. Ja. Alltså, det är många människor som har haft den här nyttosynen på naturen. Mm. Så är det också med ålen nu. Det är ett argument. Man infört så här fiskestopp. Det är förbjudet att fiska ål i Sverige, men det finns då yrkesfiskare som har fått specialtillstånd. Så just det. Så att det pågår ju fortfarande lagligt ålfiske. Mm. Och då är ett argument man ibland hör då är att vi måste fiska ål. Och vi måste fånga den, döda den och äta den. Mm. För att annars kommer intresset för ålen att försvinna. Och då försvinner ålen i sig själv, så att säga. Mm. Det är bara för att om ålen inte finns till för oss, så existerar den inte ens. Det är ju ganska egoistisk synpunkt på verkligheten. Ja, på men det är en ganska vanlig syn på naturen som jag tror är starkt bidragande till att vi är där vi är idag. Ja. Och då kan man säga att din bok slår faktiskt ett slag för ålens och andra levande varelsens integritet, men också för gåtfullheten. Att det finns, det är bra att man inte riktigt vet var gränsen mellan liv och död går. Mm. Det är bra att ålen kan finns i det fördolda, att den liksom försvinner där i Sargassohavet ett tag. För att den gåtfullheten blir också en resurs, eller blir en del av det här evangeliet du lyfter fram. Själva gåtfullheten skänker hopp. Precis, och många människor blir frustrerade av att inte veta. Alltså det vi fortfarande inte vet om ålen. Vissa blir galna av frustration. Ja. Men jag tycker vi ska bejaka gåtan. Alltså utan gåtor vore världen så otroligt mindre spännande. Och gåtfullheten har ju också varit en extremt stark drivkraft för människor. Mm. Alltså där det finns en gåta så kommer det finnas människor som vill lösa den. Detta får bli vårt slutord. Tiden är redan ute.
Där det finns en gåta vill människor lösa den. Tack Patrik. Tack så mycket.